Här har vi då sommarlovsplatsen och nu vill jag att du följer med här för att jag vill att du ska få hälsa på tittarna här. Så. Ja, men nu är det så här att du är ju Simons husdjur, men just idag kan du väl bara haka på mig, jag har ju hand om dig idag. Nej men! Men tjenare mina favorittittare! Jag sitter här och klipper och pysslar lite hjärtan som jag ska ge till Karo sen som en överraskning. Det är kul, då blir hon glad och så får jag visa hur mycket jag tycker om henne också. Kolla! Ta-da! Här har jag en samling med massa olika storlekar och färger. Nämen! Hallå! Wow! Trex! Vad gör du här? Åh, Marcus! Hej, hej! Du är kul att se dig igen. Vad gör Trex här? Ja, men... Simon brukar ju vara dinosaurievakt, va? Men så fick jag uppdraget att ta hand om Trex lite grann. Men vadå, hur ska det här gå till, tänkte du? Du vet hur mycket problem Trex skapar för Simon, tänker jag. Jo, precis. Men jag tänker att sommarlovsplatsen är utmärkt plats att ha Trex på. Ja, utmärkt vet jag inte. Han har ju redan dreglat ner mina hjärtan, Marcus. Kolla. Ja, men... Nu, man kan tänka så här, nu har du övat på det där, så nu kan du bara göra om och göra bättre. Så. Ja. Fortsätt då. Ja, bra ja. Alex. Trex, kom. Jag har saknat dig Marcus, kul att se dig. Ja, detsamma. Oj. Kan vi så bara, ja. Kan du, om du, kan vi se. Ja. Så, där, så. Okej, Trex, jag tänker så här. Vi har några regler. Regel nummer 1, trampa inte i skuggsläm. Regel nummer 2, om det börjar mullra, stå då helt still. Förstår man helt still, då slipper vi skuggslämsutbrott ifrån vulkanen. Har du förstått? Okej. Och så ser man filmer ihop här på sommarlov, förstår du. Och filmerna idag är... Supertipset. Arthur och Excalibur. Och så blir det familjen Valentine. Så. Oj, nu har vi fått lite post också. Ja, precis, här är brevlådan. Trax, inte äta upp brevlådan. Nej, har du inte ätit frukost? Nu ska vi se. Här har vi fått lite post, ja. Hej sommarlov, akta er för Ylvas magiska kryddor från Amanda. Jaha, ska vi akta oss för ska du... Låt posten vara. Jaha, ja, Ylva hon kan vara lite lurig ibland. Då får vi se vad Ylva hittar på i supertipset. Aha, Ylva din buse, nu såg jag allt vad du gjorde alltså. Och titta vad vi har fått här borta. Här har vi ju spelkortstårtan. Alltså vilken grej. Vi ser den smarrig ut. Ja, men då är det helt enkelt så att om man tar en tugga ut av den här, då ska man helt enkelt bli lite kär och lite galen. Så ska jag ta en bit av den eller någon annan? Säg åt den! Du får ta en tugga i mitt huvud hela tiden. Lägg av! Passa dig! Om du inte sköter dig får du åka hem, det vet du! Trex! Nu vet jag. Nu vet jag vem som ska få smaka på den här kär och galen tårtan. Trex! Kom lite! Inte Trex alltså. Trex ska få ett helt vanligt kex. Kom, du ska få lite. Kom här, kom. Nu vill Alex inte leka med dig. Nej, här får du ett litet kex. Så. Ja. Så jag var det gott. Ja, Alex, kom hit. Ja, vad säger du då? Jag är inte så kaxig längre. Ja, men inte ska ni hålla på och bråk. Ja. Så. Smart utrustning. Du, Alex, jag tänker så här. Du skulle kunna bara ta en liten bit här utav Ylvas tårta. Oh. Är redo här för dig. Mäktig. Jag vet inte, hon gör bra supertips, men man blir alltid så konstig, Marcus. Nej, konstig kan jag inte tänka mig. Det här är en helt vanlig gräddtårta med jordgubbar. Så det är till dig här. Ja, det är klart. Jag får väl ta chansen. Ja. Ta en liten rakt. Du tar en liten sån där. Ja,
Så ja, gott. Så jag äter ordentligt där. Ja, god. Vad ska inte du ha? Nej, det här var till dig. Marcus? Ja? Är inte det där den vackraste varelsen du någonsin har sett? Ett här och här? Nej. Nej. Den där. Det funkar, han blev kär och galen. Wow. Trex. Alltså, mitt hjärta liksom dunkar snabbare bara jag står här nära. Hej Trex. Jag ville mest bara egentligen berätta hur otroligt vacker jag tycker att du är. Och förlåt för att jag var lite sträng förut där. Har någon någonsin berättat för dig hur dina ögon bara glimrar som 1000 sjöar? Och när din svans liksom går fram och tillbaka så blir man så hypnotiserad. Och ditt dinosaurievrål. Det är som musik för mina öron. Jag kan liksom inte få nog. Jag vet inte hur du känner, men... Ja, jag är liksom... Nej, vänta, gå inte! Jag har så mycket mer att berätta! Vänta! Det där funkade bra! Snack om att bli kär och galen! Ja, de får hålla på lite där. Jag måste visa det här borta. Alltså, den här grejen, alltså. Kolla här, och jag har fixat. En liksom sommarlovsplats i miniatyr. Visst är den läcker. Oerhört läcker. Som här till exempel. Här har vi liksom sommarlovsplatsen och sjön. Med en liten brygga ut. Här tänker jag, här ska vi ha den lilla båten också. Fint. Och så tittar man vidare här i miniatyr. Så har vi ju kojan. Och bredvid kojan här så kanske den här lilla portalen kan få vara. Och så har vi lite scen. Och sen så här uppe har vi liksom hela vulkanen och kullen. Där kanske jag kan få stå. Hej, jag är längst upp på vulkanen. Ja, då tänker jag så här. Att i sommar så ska det bli ett vulkanutbrott. Ja, ett skuggsläms-vulkanutbrott här i den här miniatyrvärlden. Ja, vi hoppas ju inte att det sker på riktigt. Men här ska det ske. Men ni ser ju också att det saknas en hel del prylar här i den här miniatyrvärlden. Så jag tänker så här, kan inte ni hjälpa till med det? Ni skickar in olika saker som ni tycker passar i den här sommarlovsvärlden helt enkelt. Men då får ni tänka på när ni skickar in. Det kommer ske ett skuggsläms-vulkanutbrott här. Så er pryl som ni skickar in, den kan bli slämmad. Så det är bra att tänka på. Så ska det inte bli slämmad, då får ni inte skicka in. Ja, okej. Okay. Ja, det här blir kanon. Nu blir det Arthur och Excalibur och det är en liten magisk bägare. Tänk att ha en magisk kopp. Då kan man liksom dricka chokladmjölk och liksom önska sig saker samtidigt. Vilken dröm. Var är Alex och Trex någonstans? Det vackraste jag vet är att höra när du vrålar. Vet du Trex, du är så fantastiskt duktig i din serie också Trex. Sån inlevelse, sån känsla. Det verkar som att liksom förtrollningen fortfarande sitter i. Du och jag, vi borde gå på bio. Se en romantisk dinosauriedramafilm. Eller hur? Trex, du får liksom njuta av det här nu. Man vet aldrig hur länge förtrollningen sitter i. Dans. Får jag lov? Alex, du är tillbaks. Ja, det är väl. Men vart har jag varit? Det var som en dimma typ. Ja, det är som en dimma. Det är kanske inte helt fel beskrivet på ett sätt. Men vad är... Det där är ju Karos hjärtan. Ja. Vad gör de på dig? Trex? Vänta. Trex! Ge tillbaka Karos hjärtan! Vänta! Oj. Sådär ja. Mm. Så kan det gå. Ja. En post här. Ska vi se. Ja, ni skickar in alla möjliga härliga grejer. Ska vi se. Det är alltid lite lurigt var de har hamnat kanske. Här har vi dem. Nu ska vi se. Och en rejäl hög här. Ska vi se. Ja, här har vi lite kompistips. Om man ser någon som är elak mot en kompis så ska man försvara kompisen. Från Eugenia
som bor i Stockholm. Bra tips, liksom. Stötta varann. Hej, vi är två bästa kompisar som heter Ellie och Lycke. Vi är 9 år och bor i Lund. Vi har gjort gula armband så vi är med i er kompisklubb. Vi tycker att en bra kompis ska vara snäll, omtänksam och alltid stötta en. Just det. Stötta och vara omtänksam. Man är snäll och tänker på andra. Ja, det tycker jag också att man ska göra när man är en bra kompis. Ifrån Alva och Luni. Och här, kolla här, den här är läcker. Ser ni? Sommarskuggan. Jag tycker att man ska vara omtänksam och hjälpa varandra från Vilma, 9 år i Höllviken. Vad har vi här då? Oj, oj, oj. Hej sommarlov. Jag har tänkt att man ska vara snäll och ställa upp för varandra, skriver Moa, 9 år i Stockholm. Och här är ju en bild på allihop och ett kompisarmband också som är inskickat. Läckert. Nu blir det familjen Valentine som, ja, det kan vara skönt att titta tillsammans med en vuxen. Men nej, alltså, vi får hoppas att Arthur får hjälp att bryta förtrollningen så att han får bli vuxen någon gång. Jaha, en förtrollning som har brutits idag, det är ju när Alex blev lite kär och galen i Trex. Och hur står det till här? Nej, men vi är ju bästa kompisar nu. Ja, det är det. Ja, jag vet inte vad som hände förut. Men jag tycker faktiskt att Trex, du är en så bra kompis att du ska få ett kompisarmband. Jag är glad. Ska vi se, här kommer den. Där, kolla vad fin. Jag måste ju fråga också, Trex, hur tycker du att en bra kompis ska vara? Ja. Ja, okej. Jag kan tolka här. Jag tror att Trex säger att en bra kompis ska ha rött hår, grön tröja och bjuda på kex. Var det Trex sa verkligen? Nej, jag har faktiskt ingen aning, men upp på kompisplanket, det ska det. Okej, bra idé. Det är bra. Tack, tack. Ja, vad ska vi ta och hitta på nu då? Ja, vad sägs om att vi kan träna? Ja. Ja, okej. Okay. Vad ska vi köra för träningsövning? Jo, ska vi se. Något som passar alla här. Twist-hopp. Okej. Okay. Jag visar. Ja. Okej, okay, då tar man ett kliv ut och vrider sig åt sidan. Benböj, ner. Okej. Okay. Och upp. Och så hoppar man till andra sidan. Precis. Och så samma sak. Benböj, ner. Och upp. Där har vi den. Så repeterar man bara så här då. Oj. Hängde ni med? Absolut. Perfekt. Och hänger ni med där hemma? Bra, haka på så gör vi tillsammans. Och vi kör! Ner! Vänd! Bra! Snyggt, Trex! Är det lite i vägen där vi satt? Går ju bra det här, Alex! Ja, eller så. 3 till. 1, 2. Och sista. 3. Bra ju! Snyggt! Bra jobbat, Trex! Okay. Den nu drar du Trex. Ja, bra jobbat. Snyggt där hemma också. Det blev lite flåsigt. Alltså. Varför håller man på att träna så här igen? Ja, men förutom att jag tycker att det är väldigt roligt och utmanande att träna så har träning jättemycket bra effekter på kroppen. Just. Alltså, efter varje träningspass så är det så att hjärnan den skickar ut fullt med bra ämnen i kroppen så att man blir gladare. Piggare, friskare, sover bättre, starkare. Ja, det är bara bra saker helt enkelt. Mäktigt. Så jag tycker att det är typ världens bästa uppfinning att träna. Ja. Och vill man ha lite mer träningstips och så här av mig, då kan man gå in på svtbarn.se och titta på mitt helt nya program som heter Alex träning. Där finns det massor av klipp och så kommer ut nytt hela tiden. Aj. Jag sa ju åt dig att inte trampa i skuggsläm! Det här är viktigt. Lyssna nu, Trex! Stå still! Sommarskuggan! Ja, ja, ja.
mig. Inte mig, Skuggis. Snälla, ta någon annan, ta någon annan. Ta Trix. Trix nu då. Nej, men Trix är dagens gäst. Ta inte Trix. Ta Marcus. Du har inte slämmat Marcus i sommar ens. Nej, men du har ju inte heller blivit slämmad, Alex. Shh, inte så högt. Jag tror vi kan röra oss igen. Ja du, Marcus. Jaha. Skratta inte, Trex. Väldigt roligt. Ja, vilken dag. Härlig dag. Tycker du inte det, Marcus? Jo, helt underbar har dagen varit. Ja. Ja, det var jättekul. Så, Trex, det här är inte så. Tack för att du var här idag, Trex. Det var jättekul att hänga med dig. Ja, vi får hitta en handduk åt dig, Marcus. Ja. Och vi ses ju snart igen. Ja, det gör vi. Ha det underbart idag. Ha det bra. Hej då. Hej då. Trex, det är inte sås. Jag vill inte äta på slemmet, Trex.